alla sammankopplade. Men vi är också individer, precis som celler i en kropp. Vi är alla olika. Och när vi alla får göra det vi känner glädje och frid i och harmoni i att göra, då funkar helheten. Och helheten skulle vi kunna kalla för the one, eller det gudomliga, eller vårt ursprung, eller helheten, allt som är, vad man än kallar det. Jag ger dig en chans. Men vad som händer när man möter den här killen är, han äter upp dig. Ja. Så, men det går ganska fort att bli uppäten av en tiger. Det är mycket bättre att ha 3 sekunder av jobbigt än att ha ett helt liv, 20, 30, 40, 50, 60, 70 år av att springa med en tigerflåsande. Om det är någon önskan, jag får passa på eftersom vi har en kamera här. Ja. Får jag önska innan vi klipper? Önska på. Jag önskar att varje människa får upptäcka hjärtats närvaro var och en på sitt sätt. Att det här tillhör dig. Om du längtar efter att få uppleva lycka och frid, kärlek, samhörighet, utan någon anledning, då önskar jag att du får den upplevelsen, för den tillhör varje människa. Ingen ska behöva känna sig ensam och ledsen och separerad från helheten. Vi är alla en del av varandra.